Ja, första stavtagen och skidturen sen Vasaloppet. Jag har hostat hela den här veckan och inte rört mig alls med en lång promenad med hunden och så. Men jag har begett mig till Norrort för första gången denna vinter och till Täby konstnärsspår. 2,4 kilometer, fortfarande utmärkta spår. Jag störs ju lite av den här bruna touchen som blir från lilla sjön eller dammen där de tar vatten ifrån och gör konstsnö av det. Det färgar av sig lite på underlaget, men det är snö likförbannat skulle jag vilja säga. Men jag är lite färgad av det, om man nu får ordvitsa, att snö ska vara vit. Och då blir känslan mycket bättre. Men nåja, nu ska vi inte haka upp oss på det. Underlaget är bra, det är runt nollan, lite gråmulet, lite snöflingor i luften. Klassiska spåren ser ut att hålla ihop bra, skatebädden är hård, man får grepp om stavarna till skillnad från Vasaloppet där man liksom fastnade med mina mellanstora trugor hela tiden. Ett tillfälle fick jag rycka upp dem med båda händerna för att den satt fast som ett slukhål. Det är inte fallet idag, utan de är hårda och bra. Och i Täby, liksom i Ågesta, så kommer de här spåren hålla länge därtill. Så att säsongen är inte slut med Vasaloppet. Ut och åk med. Det var det jag ville ha sagt. Okej, host host och staka på.